jag och min kollega Malin, vi har fått en tjänst nu där vi ska leda då digitaliseringsarbetet på våran skola. För att jag är intresserad av digitalisering och vill utveckla det på våran skola, för det är väldigt dåligt just nu. För tiden så ordnar jag utbildning till pedagogerna i kommunen. Vi behöver ha mycket fötterna för styrdokumenten och hur kurserna ska läggas upp hos oss då, i våran kommun. Det har varit väldigt givande hittills i alla fall. Så jag hoppas att det fortsätter så. Bra diskussioner om hur man får med alla på det här digitaliseringståget. Det var jättenyttigt att prata med andra kollegor. Jag känner att jag är på rätt spår med Skolverkets texter. Hur vi ska kunna då liksom motivera alla lärare att inse att det här är någonting som vi kommer göra och som vi ska göra. Så att vi inte fastnar i att det blir vi och dem, de som inte vill och vi som vill. Var medskapande tillsammans med eleverna, våga använda varandra i kollegiet. Se till så att det finns några som är intresserade och få stöttning ifrån dem. Låt det ta tid. Hjälp folk som behöver ha hjälp. Inte bara så tro att programmering och digitalisering hör till ett specifikt ämne, utan se att det kan finnas i alla ämnen, och det är ingenting som går utöver, utan det går in i alltihopa. Var öppen och visa att du själv tycker att det är roligt. Prata, prata, prata. Och gå på kurs. Inspirera varandra.